i Mozambique, ungefär 10 mil från Beira och lika långt ifrån Chimoio. Här ska vi besöka en familj som bor i den här byn som består av ungefär 1000 personer. Vi har också förstått att det bor nästan på 7700 människor i hela det här området. Och de här barnen som vi ska besöka nu är föräldralösa. Och de bor i det här huset som vi ser här framför oss. Och vi ska be dem berätta lite om hur de har fått hjälp av den här organisationen som heter Fembitsanai. Kan ni berätta, får du med de ser oss vårt namn? Varsågod. Noé. Anna. Belmiro. Rodriguez. Och här har vi också några volontärer från Fembitsanai. Kommer du sen? Mateus. Joana. De här barnen som vi blir presenterade hos här har fått hjälp av Fembitsanai. Och nu ska vi be dem berätta lite om vilken hjälp de har fått och vad som har hänt i deras liv. Anna, ¿puedo hablar un poquitín sobre ayuda que recibió de Fembitsanai? Recibimos milho, feijão e emba, farinha de soja. Só através de TMA? Sim. Fembitsanai har genom World Food Program hjälpt den här gruppen av barn som är föräldralösa sedan 4 år tillbaka. Med månatlig mat som de får, bland annat då bönor och majs, mjöl och soja. Och detta hjälper dem att kunna äta bra under en normal månad. Otra ayuda que precisa receber? Casa. Una casa? Sí. Esta casa donde nos estamos agora. Como recebeu esta ayuda? Como funciona? Como foi organizada esta ajuda? Jag frågar hur det här huset har kommit till. Och det säger Anna här att hon fick, eller den här gruppen av barn fick hjälp genom ett samarbete mellan Fembitsanai och de sociala myndigheterna. De har byggt 15 sådana här hus och de här barnen då som är föräldralösa fick flytta in i det här huset för ungefär ett år sedan. Och det här samarbetet har också hjälpt barnen med möbler in i huset. Vi ska gå in och titta hur de har fått den hjälp. Vad du får lära Belmiro, och vilken typ av saker receberar de förra kassan? Får du något smått där? Kan du visa oss vad du har fått eller vad vi har fått i övrigt förutom huset? Visa på den dörren. Det här är som ett skafferi då. Precis reservera om essas cosas também aqui? Sim, panel, prato. Alltihopa detta fick barnen också för att skapa ett hem då. Precis reservera om essa mesa i cadeiras também. Så bord och stolar. Precis reservera om turister também. Mm. Det här var deras egna saker. Men här inne har vi två, i det här huset finns det två sängkammare också. De har fått en tal på den norska strälen och precis reserverat. Så de har fått filtar och madrasser och en kudde och annat då för att de ska kunna sova och gott om nätterna. Särskilt under vintertid då det är kallt. Mm. Är det väldigt viktigt med sånt där. Fora disto, outras coisas que precis reserverat? Mm. Ja. Så detta är ungefär som det ser ut i det här huset. 15 sådana här hus har byggts till föräldralösa barn och kroniskt sjuka. Ska vi också prata lite med volontärerna från Fembitsanai och lyssna på vad de har att berätta om den här familjen. Okej, nu ska vi prata lite med Johanna och Mateus som då är volontärerna som hjälper de här barnen. Hur ofta brukar ni besöka de här barnen? Quantas vezes por mês costuma visitar essas crianças por semana? São duas vezes por semana. Duas vezes? Sim, sim. Que tipo de ajuda costuma dar? Conselho, aconselhar,
para não abandonar o medicamento, de tomar o medicamento, fazer limpeza. Ok. São higiene. Så Matteus brukar besöka de här barnen två gånger i veckan och hjälper då framförallt Noah som då är HIV-positiv. Hjälper honom och stödjer honom och ger honom stöd, råd och annat för att han måste äta bromsmediciner som gör att han kan studera. Alla de här barnen studerar i skolan och har också en möjlighet att i framtiden kunna bilda familj och kanske också få ett jobb och så vidare. Então, Ana, você tem sonhos sobre a sua vida? Har du några drömmar med ditt liv, Ana? Kan du se professoren? Ana berättade att hon skulle gärna vilja jobba som lärare en gång i framtiden. Agora está estudando sétima classe. Quantos anos vai demorar antes de ser professora? Se estudar normalmente durante os primeiros os anos em frente? 4 anos. Anna är lite försenad i sina studier. Hon är 20 år gammal nu. Men studerar i 7:e klass. Hon hoppas då om 4 år när hon har slutat med sina studier så ska hon ha möjligheter att faktiskt kunna börja arbeta som lärare. Det är hennes stora dröm. Noé, tem ideias, missões sobre a sua vida? O que queria fazer dia quando crescer? Motorista? Ok. Noé, han går också i 7:e klass och han skulle gärna jobba som chaufför. En stor lastbil eller köra buss. Det är hans dröm. I Belmiro. Quais são os seus sonhos? Eu gostaria de ser um médico. Um médico? Yeah, tem grandes sonhos. É muito importante. Belmiro, han har stora drömmar. Han skulle vilja jobba som läkare en gång. Han har avslutat sina studier just nu. Så är han i 9:e klass. Och alla de här tre på samma skola. På samma skola. Några kilometer härifrån. Então, muito obrigado pela oportunidade de vocês estar. Tack så mycket för att vi fick komma och besöka er. Och vi önskar er all välsignelse i framtiden.